Hej, idag ska vi prata om grunderna i pitchning. För att skapa en högre bollbana har vi valt en klubba med mer loft. Vi tar vårt vanliga grepp. Vi behåller uppställningen från chipslaget med tätt avstånd mellan fötterna. Vi roterar ut tårna och behåller bollen centrerad mellan fötterna. Vi har lite mer vikt på det främre benet för att säkra upp bollträffen. Svingrörelsen kommer vara något längre och det kommer bli naturligt en liten sättning av handlederna både i baksving och framsving. Det kan se ut så här.